Vi hade ju faktiskt en luftvatten som vi hade ungefär i 10 år. Som då var egentligen, vi var rätt tidiga med luftvatten och var en kombination av massor med olika märken. Så funktionen luftvatten i sig har vi ju varit väldigt nöjda med. Men själva den lösning vi valde då för 10-12 år sedan var inte så bra. Det som är fördelen nu med det här Nibe-systemet är att allting är integrerat. Vi kan sköta allting via en iPad, via Nibe Uplink och så vidare. Installationen i sig är ju väldigt enkel och som kund behöver man egentligen inte göra någonting. Man låter firman titta på förutsättningarna. Man får en offert på hela installationen. Sen behöver man egentligen inte göra någonting själv. Det jag förväntar mig av den lösningen vi har valt nu med luftvatten från Nibe, det är ju självklart en smärtfri lösning. Vi vill ha varmt i vårt hus. Vi vill också kunna få rikligt med varmvatten då vi har 2 hyfsat små barn och vi nu ska ha ett badkar. Och den lösningen som vi har i Nibe här nu så förmodar jag och tror verkligen på att vi kommer få varmvatten och i den temperatur vi vill ha. Nibe i sig har jag ju känt till länge. Det menar det är ett svenskt företag. Har ett bra rykte. Man rykte om kvalitet också. Tycker det är kul att de har mycket funktioner idag. Så de kör ju sin Nibe Uplink. Där man både kan ställa temperatur, vattentemperaturen och se statusen på hela anläggningen. Och framförallt kunna styra den om man skulle vara bortrest. Jag valde Nibe av egentligen av flera olika anledningar. Ett av dem är att jag vet att de har ett bra rykte. Det är svenskt. Jag vet att det är en stor utvecklingsavdelning. Jag valde också det på grund av de garantier som Nibe lämnar. Som ger en trygg ekonomi. Så jag känner mig rätt så skyddad i 14 år.